Uppgift 6 eller uppgift 11 i matte 2a. Figuren nedan kan användas för att grafiskt lösa ett linjärt ekvationssystem. Ange lösningen till ekvationssystemet. Så den som de vill att vi ska göra. Jag har ingen penna igen. En annan penna. Så de vill att vi ska läsa av vad det är x och vad det är y. Hur man gör det. Man tittar på var de funktionerna träffas där. Så här är 2. Här är negativ 2. Så det måste vara x är negativ 2. Och y är negativ. Nej, x är 2. Förlåt. Där. Och y är negativ 2. Aha. Måste jag penna. Negativ 2. Jag ska väl leta efter ekvationen då. Så om vi tittar på röd. Röd först. Röda linjen. Så har jag m som är 2. Hoppas att ni ser det. Här är det. M är 2. Varför gör jag så med min penna igen? Där. Okej, okay. I alla fall ni såg den. Och sen om man tittar, den måste vara negativ. Så om jag har här, förändring är 1. Och här, förändring är negativ 2. Så har jag, mitt k-värde är förändring i y. Dividerar med förändring i x. Så har vi negativ 2 som är förändring i y. Och 1 i x. Här har vi negativ 2. Och kom ihåg är hela tiden y är lika med kx plus m. Så har jag här nu. För röda så har jag y är lika med k som är negativ 2 x. Är därmed 2. Ja. Den andra. Den blåa. Så har vi m är negativ 3, negativ 4. Så m är negativ 4. Sen om vi tittar på k, förändring i, om vi tar den, varje steg och varje steg. Så 1 och 1. Så k är 1 dividerat med 1, så har vi 1. Så är vi redo nu. Y är lika med 1x kan ni skriva. Jag skriver för. Först 1x är därmed. Nej. Subtraherar med negativ 4. Jag subtraherar med 4. Förlåt. Är därmed negativ 4 men subtraherar med 4. Så. Eller om man vill göra lite bättre. Så x minus 4. Nu har vi ekvationssystemet. Y är lika med negativ 2x. Är därmed 2. Och sen y är lika med x. Minus 4. Och de har lösning 2 och negativ 2.